Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Ja, då ska ni känna er varmt välkomna hit till Rosengårds ishall. Panten gästas av Västervik. Kommer Alba från byte, pigg, och kommer så här långt. Ja, ganska lurigt, och det är turen i mål. Ja, då kommer ledningsmålet för Västervik, och det är Niklas Enberg som dyker upp på returen. Och det är en fullt rättvis ledning här som Västervik tar. Erik Gustafsson. Ja, plockas ner. Fin spänst ifrån Pelé och tittar på friläget. Och det är kvitterat. Ja, det är 1-1. Det är ett bra avslut av norrmannen Andreas Heijer när Pantern då kvitterar sent här i den första perioden. Ja, det blev väldigt öppet här för Pantern. Ja, tänkte Filip Sochi lägga pucken mot Ullman. Checken här som håller i skickligt. Kommer skottläget för Bjerselius. Det är ett underbart avslut. När det är fint Västervik-spel och det är bortaledning igen då i Rosengårds ishall. Ja, ett väldigt fint mål här av Västervik, och där Jakob Bjerselius avslutar så fint. Alba med passningen, avslutet i mål. Det är Nowick som gör 3-1 för Västervik. Ja, det är ett suveränt spel från Emil Alba till Darren Nowick som gör sitt femte mål för säsongen. Och Västervik har några riktigt fina byten nu och får också utdelning. Filip Sochi som får Pelé mot sig. Då är det en minut kvar den andra perioden. Lindqvist Hansen till Ullman. Bara för styrning. Ja, går ju smart i kortplanket. Och här är det ju 4-1. Och det är Lindqvist Hansen som gjort ett kanonbyte. Och som får sätta punkt också för det här bytet med att stänka dit 4-1 i sluttampen av mittperioden. Såg alltså 2-0 till gästerna i den matchen. Bra passning, och så Haag som, oj vad kyligt! Han är målskytt för andra matchen i rad. Och det är hur kyligt som helst när han får läget för Pantern. Blad vid den bortre stolpen. Västervik som jobbar bra med att hålla undan klubborna. Kronholm, Olesen, och så pucken är väl i mål. Ja, för Krusa har gått omkull. Och det är Dase som är där framme. Och är väl den då som reducerar till 3-4. Ja, det blir så att Västervik grejar det här. Trots att man var nära att tappa en tremålsledning, så är det så att Västervik nu i den 12:e matchen har plockat säsongens första trepoängare.